Match väntar imorgon borta mot Gais, men vi kan inleda med det som hänt här i dagarna. Per Hansson tyvärr skadad, inkommer Daniel Andersson. Ja, lyckligt på det sättet att jag är väldigt glad för att Per var så pass mogen nu då. Att han kunde läsa signalerna i kroppen rätt och att vi fortsatte att göra undersökningar för att verkligen vara på det klara med hur det tog där. Och det kunde gått mycket, mycket värre. Och tack vare den här bra dialog och bra att läsa av kroppen och de signalerna på det sättet som Per gjorde så hittade de det ett problem och kan hantera det på bästa sätt. Så att det var olyckligt det som hände, men vi ska nog ändå vara glada att dels att efterarbetet blev gjort på ett bra sätt och att det inte blev värre än vad det blev. Och för att täcka upp det då så behövde vi kanske någon liten tid på oss att fundera ut vad regelverket säger och vilka möjligheter det gör och ger oss att agera. Och ställdes väl inför valet att fortsätta som vi alltid har gjort, att jobba med det som finns i huset och de unga spelarna som vi har plockat fram väldigt många utespelare under den här tiden och gjort på ett bra sätt tycker jag. Många har tagit chansen och andra har fått nya erfarenheter. Men denna gången så kände vi nog att kanske det skulle varit bra med lite erfarenhet ändå att komplettera på detta sättet. Och då hittade vi ett par, två licenser vi skulle kunna använda och ställde frågan till Danne. Och det är knappt som man behöver fråga, för vi vet ju att den ikonen och den klubbstatusen och den kärleken för klubben som Danne har, en stor profil i klubbens historia. När han får en möjlighet att kunna hjälpa klubben framåt så vet vi om att han kommer att hjälpa oss på det sättet som bara han kan egentligen. Så att det har gått snabbt och Danne har ställt upp på ett jättefint sätt här. Så att det är en underbar person, en stor HF-profil och det kommer bli en bra avslutning på säsongen med han i gänget här, helt säkert. Och Gais står ju för motståndet. Vad kan du säga om dem som lag? Gais ändrat mycket sen i våras. Vi tycker väl att de två sakerna som mest står ut i spelet. De har ju såklart ett antal individuellt skickliga spelare som kan på individuell kvalitet göra avgörande saker. Men de två sakerna i spelet som ändrar sig mest om man känner Gais från våren fram till nu skulle jag vilja säga är att man är mycket snabbare, rakare, direkta i sitt djupledsspel jämfört med vad man var i våras. Och man har också, man får in fler folk i straffområdet vid inläggslägen och sådana situationer. Så att där är två saker som de har ändrat. För några minuter sedan, innan vi sitter här, så gick vi ut med att André Bjarnason kommer att missa matchen. Mm. När vi går ut med detta går ju matchtruppen samtidigt ut. Ja. Och då ser man att Micke Dahlberg är tillbaka. Ja. Hur är läget här i HIF-truppen inför de avslutande omgångarna? Ja, nej, det är bra. Men det är alltid lite plus och lite minus. Va? Nu är jättekul att Micke är tillbaka. Och André... Ja, den undersökning som gjordes nu, det har ju varit många, många veckor under denna säsongen som vi har behövt jobba med André lite grann i balans här. Han kommer från en liga som kanske inte är riktigt lika intensiv och belastning kanske inte är riktigt lika hård. Han har lite grann att jobba med för att vi ska få en fysik som gör att han kan klara av att leverera vecka in och vecka ut. Men han har gjort allt vad han kan med det han har. Och vår bästa målskytt och jätteviktig roll har han i vårt anfallsspel. Så det blir ju en utmaning att ersätta det såklart nu in i denna matchen. Vi har ju ofta jobbat med honom lite grann parallella spår. Han jobbar med laget och jobbar lite vid sidan av. Och denna gången så kompletterade vi med en extra undersökning då för att vara säkra inför helgens match då. Och då hittade man en liten grej i en muskel där som vi har valt att inte ha honom disponibel in till denna matchen. Så får vi se hur rehabperioden går och hur det utvecklar sig. Men det finns förhoppningar om att nästa match skulle kunna fungera. Men vi måste följa utvecklingen där. Så att så blir det med honom. Och Micke är såklart positivt att han är tillbaka. Så summa summarum så tror jag det blir en trupp där André och Sahoui går ut och Micke och Matte går in. Och såklart Danne då där